Det var i tidens början, innan gudarna ännu var födda. Hon kom vandrande över Niflheims isiga slätter. Hennes namn var Urd. Hon var jätten Nörves äldsta dotter. Ödet styrde hennes steg. På det sättet fann hon en av rötterna till ödesträdet. Det träd som ännu inte kallades för Yggdrasil. Hon skar tecken i barken och lärde därav många ting. Trädet var döende. Roten och tecknen ledde henne till en sjö. Hon blandade lera med vatten från sjön och strök över trädets bark. Sakta och över tiden återvann trädet sin kraft och Urd byggde ett bo vid sjön. Så blev Urd damen vid sjön och sjön blev Urds källa. Så levde hon under en tid. Hon tog vård om trädet och om sjön och i utbyte fick hon kunskap. Men tiderna skulle komma att ändras. De 3 första asagudarna skulle komma att dräpa urfadern Ymer och skapa en ny värld. En värld fylld av människor och all sorts varelser. Alla med ett öde som måste hållas reda på. Det var för mycket för Urd att själv hantera. Så hon kallade in 2 av sina systrar, Verdandi och Skuld, till sin hjälp. Det skulle också behövas ett nytt system för att hålla reda på alla öden. Märken i barken skulle inte längre räcka till. De 3 systrarna bodde nu vid sjön och de hade byggt en stor hall. Ingen visste riktigt hur det egentligen såg ut. Ibland såg det ut att vara likadana som varandra och ibland såg det helt olika ut. De kallades för de 3 nonorna. Av trådar skapade de en jättelik väv som sträckte sig från trädets rot till bortom stjärnorna. I den väven kunde allas öde läsas, även gudarnas öde. Gudarna samlades ofta vid Urds källa och höll rådslag. De 3 systrarna är de viktigaste nonorna, men de är inte de enda. Det finns nonor från alla släkten. En nona kan följa en människa genom livet som en skyddsande, en fylgia. Det finns en del likheter mellan Urd och Odens hustru Frigga. Det sägs att Frigga vet allt, men att hon sällan berättar om det hon vet. Frigga spinner och hon har en egen boning som kallas Fensalar. Det betyder hallen vid våtmarkerna eller vid sjön. Kanske är Urd och Frigga samma person. Somliga säger att Frigga spinner molnen på himlen. Men vi vet att molnen är skivor av Ymers hjärna som glider över himlen
och tänker onda tankar. Så tänk om det är tvärtom. Att Frigga spinner en tråd av dessa moln. Och det är den tråd som nornernas väv är byggd av. Det skulle kunna förklara varför så många möter ett hårt öde.